Så, en ny video om äventyrsspelet Flux. Vi ska titta på hur strider fungerar, den andra delen här av reglerna. Äventyren här rör sig i kullarna nu. De är lite farligare än fälten här borta där hembyn ligger. Vi ska se om vi kan hitta en fiende. Säg att det går en dag. Under en dag så träffar de på en orkisk shaman i ett möte, inte fiende, avdankad soldat. Manticora, här har vi en fiende. Vi kan dessutom tänka sig att de här står på samma ställe. Så. Här kan vi se att det finns en läskig beskrivning av fienden. Vig som ett lejon i sina språng. Ajajaj. Och sen så finns någon extra effekt här i slutet. Men det är en fiende av typen övrig som har ett stridsvärde på 17 och ett flyktvärde på 12. Det första man ställer, frågan man ställer sig som spelare då, vill jag slåss eller vill jag fly? Ja, om man vill fly så får man kolla på hur bra ens äventyrare är på att fly. Plus 1 har krigaren, för hon har inte levlat henne, och magen har plus 2, lite bättre på att uppfatta faror i förväg. Och då kanske magen, eller om man försöker fly så slår man sina tärningar. Plus 2 hade magen. 4, 9, 10, plus 2 blir 12. Lyckas fly i det här fallet. Vilken tur. Det här är dessutom ett perfekt slag, men då återkommer vi till i senare video. Men om vi säger att man istället vill slåss, eller om man inte lyckas fly så blir det närstrid direkt. Och man kan inte använda avståndsvapen om man har haft sådana. Men om man istället väljer att slåss, säger att magikern gör det, så kan man använda sin pilbåge först. Om man inte vill gå direkt i närstrid kan man kolla. Plus 2 har magikern i avståndsvapen. Vad bra. Slår sina tärningar. 5 plus 6, 11 plus 2 är 13. Och pilbågen säger ingen effekt om du slår 13 eller mindre. Typiskt. Hade du slått 14 eller mer så hade du fått bonus i närstriden. Okej. Då blir det närstrid. Magikern har faktiskt en dolk här. Hon kan använda, ge plus 1 i närstrid. Och det är ett enhandsvapen. Och magikern har plus 1 enhandsvapen. Manticoran har 17 i stridsvärde. Det här är farligt. Det här kommer inte gå så bra tror jag för magikern. Det här är 10, 13 plus 1 till för färdigheten. 14 plus 1 till för dolken. 15, det räcker inte. Då får magikern en skada. Förlorar en kroppspoäng. Bort med den. Då kan krigaren slåss istället. Alla som är här fortsätter att slåss med den här tills någon har vunnit. Ja, fungerar på samma sätt, men krigaren är lite bättre. Har plus 3 i enhandsvapen och har dessutom ett kortsvärd som är plus 2. Kan man tycka att krigaren skulle ha slagits mot den här först. Och så får man se vad som händer. I det här fallet gick det nog inte bra ändå. Typiskt. Och då, när dagen är slut så lägger man den andan. Det är stridssystemet. Man flyr om man vill. Om man flyr så får man ingen chans att använda avståndsvapen. Använder man avståndsvapen och lyckas så får man en form av bonus och sen blir det närstrid. Oavsett vilket så lägger man undan den här när solen går ner under stridsen hög. Det är strid. Ses i nästa video. Hej!